Då så, välkomna till presskonferensen här efter matchen Frölunda-Rögle. Det är Rögle som vinner 2-1 och vi ska lyssna med tränarna här vad de säger efter den här matchen. Starting with you, Cam, what do you say about the game tonight? I thought it was a pretty good performance on our part to come in here with a little bit of a depleted lineup and come together as a team. I thought we weathered the storm a little bit in the first and second periods, but we talked about being in a good spot going into the third period and just making sure we hung in there and looked to get that second goal. So very proud of the guys. I think it's been probably before most, if not half, the team was born since this club last won in this arena 3 points at the SHL level. So very proud of them and in the group effort today. Thanks. Okej, frågor? Nej, nu går vi till dig, Roger. Jag tycker Rögle gör en väldigt bra bortamatch idag. De får ner farten på oss. Vi tråkar ut oss lite grann tycker jag i två perioder där vi får väldigt korta anfall. Vi tar svårt att ta oss in framför mål och där var vi förberedda på. De är sylvassa på sina kontringar. Så att de spelar en bra bortamatch med en bra taktik. Jag tycker inte riktigt vi har en mentalitet så att vi klarar av att hantera det på ett bra sätt idag. Vi går ner i tempo. Det går ganska långsamt där ute. Jag tycker det går långsamt i 5-5 och det går ännu långsammare i vårt powerplay där vi hamnar på utsida och spelar runt pucken och väntar på perfekta lägen. Och de perfekta lägena kommer inte när man möter ett hårt kämpande lag som Rögle idag. Det är det vi måste förstå, att vi måste kunna vrida upp intensiteten och tempot i en sån här match och kunna föra en sån här match som jag tycker vi får göra. Men tycker någonstans där två perioder så är det vi som för, men vi för ganska dåligt. Sen i tredje perioden så tycker jag det är Rögle som för. Då tycker jag vi går ner ytterligare energi. Vi har några ströchanser absolut, men vi skapar alldeles för lite offensivt och vi behöver göra fler mål för att vinna en sån här match. Det är uppenbart. Gör man bara ett mål så är det lätt att hela matchen står och väger på den där sista studsen som det gjorde nu. Och den studsen tillhörde Rögle idag. Så att ska jag analysera matchen snabbt så är prestationen alldeles för trög offensivt för oss för att vi ska ha en rejäl chans att vinna idag. Du är rätt aktiv i alla fall i sista breaket och powerbreaket och även en timeout. Vad vill du få fram? Nej, vi har varit aktiva från i morse med killarna för vi visste att det här skulle bli en tuff utmaning. Jag har sett hur Rögle har spelat sista 10 matcherna där de har som lag ställt frågor till alla lag i den här ligan och det var vi förberedda på. Jag tycker inte riktigt vi fick med oss den energin och den mentaliteten om vad som skulle krävas för att vinna idag ute till spelarna tyvärr. Så att så är det. Och det här får bli en bra läxa för hur det kan se ut om man inte riktigt är där för att spela för att uppnå någonting till 100%. Och då ser det ut så här. Frågor? Jag tycker våra forwards lämnar våra backar som hamnar i en tuff situation där och då finns det ett alternativ kvar för backarna. Det är att kasta en lång puck och det var även så deras första mål gick till att vi åker iväg och lämnar backarna och ställer oss stilla stående i mittzon och det är inte så effektivt att spela på det sättet. Så när vi hamnar i de lägena så vill vi komma ner djupare och hjälpa våra backar så vi ska kunna ha pucken under kontroll genom mittzon och det var det som hände. Så att vi sprider ut och så spelar de här chanspuckarna. Så att, och jag tror att där någonstans i tredje perioden så har Rögle fått oss ifrån vårat system där vi börjar spela en och då ser det ut så. Vad vill du göra för att få bort på PP-spelet? Ja, alltså det finns alltid en medicin som alltid fungerar när man har problem med effektiviteten. Det är att se till att vara rakare och ta varje läge och se till att få in fler folk i ytan som kan göra mål. Jag tycker vi är ganska utspridda och det går ganska långsamt. Så skulle vi kunna öka farten och öka attacken in mot mål så tror jag det ökar också chansen till att göra mål. Fler frågor? Då nöjer vi oss så. Tackar vi Ken. Tack så mycket.